Om jag förstår saken rätt så har ni gjort en plan för hur man spelar det här spelet som vi ställs inför nu. Ja, lite grann. Väl. Ja, få höra. Vad är det bästa sättet att göra det här på egentligen? Det får vi se sen. Jaha. Det är ganska avancerat. Ja. Hardy, vill du säga mer om er taktik? Eller vad går det ut på, era teorier? Ja, maximera spelet bara. Optimera heter det kanske. Ja. Ja. Och i praktiken betyder det att? I praktiken betyder det att beroende på om vi kan någon av dessa här frågor, det vill säga om vi kan kanske ett alternativ eller två, då kommer vi använda verktygen olika. Kan vi ingen så kommer vi också använda förmodligen verktyg på olika sätt och andra då helt enkelt. Jag tror att det är glasklart för er. Och det är det viktiga. Än så länge är det lite luddigt för mig, men återstår att se hur det här ter sig i praktiken.